veckan träffar jag i parken på en dans en jättevacker flicka, den vackraste som fanns. Och vi dansar några gånger, och så min chans jag tog. Jag frågade på lite vitsen, hon nickade och då. Alla youtubers känner med, kom och le, mer och mer och mer. Kom igen! Vi ringer på fredag, så ses vi på lördag. Vi kommer i bilen och vi tar oss en tur. Gör det klart så som dagen, vi tar promenaden. När morgonen den lyser över gran, över by, för dina blickar och mitt hjärta tickar. Och jag förstår nu, för mig finns bara du. Ciao! Okej! Om du vill hävänga, så gör det nu! Okay? One, two, one, two, three, yeah! Och vi kommer. Och vi tar oss. Så. Var har vi tagit då? Månen! Över hela vår jord! Över hela vårt land! Vårt land! Vårt land som vi ringer på fredag. Vi kommer i bilen och vi tar en sån tur. Ja, det klart så som dagen, vi tar promenaden. När morgonen den lyser över gången med du. Vi ringer på fredag, vi kommer i bilen, vi tar oss en tur. Vilken